När vi frågan ställer till Claes 3 vad han kvickat oss sin åsikt ger. Oljan den är fin, ingen salubrin, smakar så förträffligt inget vin. Med ett sådant lätt, ett trivsamt rus, inget bakgrundsljus eller julgransljus. Den är god som guld när den vill bli full, och man ramlar aldrig helt omkull. För man sitter på luta, hänger, gör någon fin krummelur och svänger, slår en droppe hos tyrannen till höger och han blir en fridens man. Smakar bra på palt som en äter, har du en svärmor som gnor och träter, slår henne hela flaskan överstå, ni ser att hon helt försvann.